Nu har Socialdemokraterna kommit överens med Miljöpartiet om att stifta en ny lag som innebär att vi ska få mer asylinvandring till Sverige. Och det räcker med att titta sig om i samhället med all våld och kriminalitet och galenskap som kommer i den här invandringens spår för att förstå att det är fullständigt vansinnigt att göra en sån sak. Vi kommer göra allt vi kan för att stoppa det här.